Champagne, som är Frankrikes nordligaste vindistrikt, är också det mest kända. Ordet kommer av latinets campagna, som betyder öppet landskap. Området består av mjuka, böljande kullar och här har man gjort vin sedan romartiden för mer än 2000 år sedan. Det unika med Champagne ligger under jorden, där gammal havsbotten har bidragit med kalk och krita. Och det är i kombination med det kalla klimatet och druvblandningen som ger Champagne sin speciella kvalitet. För det är i grunden ett fantastiskt vin, även utan sina bubblor. Bubblorna kom man på för 400 år sedan, då vinet efter den kalla vintern började jäsa och man märkte att det tillförde friskhet och förhöjde smaken på vinet. Utmaningen låg då i att dels förstå processen och dels fånga den i flaskan. Och det var egentligen först på 1800-talets mitt som man kunde tillverka flaskor som höll för trycket som drycken fick sitt stora uppsving. Huvudorten i Champagne är staden Reims som ligger i den norra delen. Och här har man krönt franska kungar sedan 400-talet. Och då drack man naturligtvis även det lokala vinet, vilket är en av förklaringarna till varför vi än idag ser på Champagne som den självklara festdrycken. Man får bara kalla det vin som kommer härifrån för Champagne. Och eftersom efterfrågan på Champagne är stor och tillgången är liten, samt den hantverkskrävande tillverkningen, gör det till ett av världens mest exklusiva viner.